Det var i mörkret han levde, i tvivlets grotta. När han tände ett ljus blev skuggan större. Mörkret omslöt honom. Han hade fått ett hål i sitt hjärta, så alla känslor rann rätt igenom. Och utan kärlek så försvinner man sakta. Han hade varit nära sanningen den där natten i december, då sömnen höll honom fast i sitt grepp. Han kom loss och kunde vakna upp ännu en morgon. Kanske fanns det ändå hopp. Han var känd för alla, men ingen kände honom. Så kanske var det dags att äntligen få gå sin egen väg. Och sakta, sakta, kände han hur hans krafter kom tillbaka. Nej, jag tänker inte svara. Kan ni klara er 364 dagar om året utan mig, så kan ni väl klara er en ynka liten dag till? Ingen jävel bryr sig, förutom en enda dag på året. Då ska det gullas med nära och kära, köpa presenter och ta igen allt man har missat under året. Och sen, är allt borta. Precis som frugan. Stack med brevbäraren. Han var ju här flera gånger om dagen ibland. Säckvis med post. Till mig. Bara tiggarbrev. Folk de ska ha. Men jag då? Ja, vad får jag? Hej, tomten. Jag önskar mig... Skitunge. Och hälsa tomtemor. Fan, fattar inte det med mor. Vi fick ju aldrig några barn. Och tur är väl det. För det finns inga snälla barn. Så jag slutar nu. Bär er egen jävla säck. Och er vidriga gröt kan ni äta själva. Ha en riktigt jävlig jul. Ho, ho, ho.